Hej och välkommen till ett nytt avsnitt med mig, Christer Jakobsson och min båt Solia. Förra veckan så besökte vi Bromme och Lindekroken. Det blev segling i sol och regn, lite fix på båten och chili con carne till kvällsmat. Vi hann även hitta den saknade kryssarkorsbojen och bevittna solnedgången i den friska västliga vinden. Denna veckan så tar jag mig norrut med start i Kållandsö skärgård. Jag har precis blivit lämnad här av mina seglingsvänner. Vi låg 3 båtar här förtöjda mot berget alldeles nyss. Men de var tvungna att åka in hemåt stan för arbete väntar. Dock inte för mig. Jag stannar kvar och tar tillfället i akt att njuta av vädret och njuta av naturen här ute. Jag tror att jag ska släppa berget också i och för sig snart här. Och så ska vi åka vidare norrut. Det gick bra. Jag gillar inte att ligga på berget ensam när jag är själv. Framförallt inte när man ska lägga ifrån. För att när jag släpper kilen på varsidan, där vinden kommer ifrån, så vill ju båten sticka med en gång. Och då har man ingen tid på sig. Då gäller det att vara snabb ombord på båten. För att annars så står man där på berget och båten åker ut. Och det är inte roligt. Så jag tycker jättemycket om att ligga på ankare. Det har ni förklaringen varför. Eller en boj. Men det gick bra. Men det är en otäck känsla tycker jag varje gång. Hej då. Kollan, nu lämnar vi Kållandsö för denna gången. Underbar Kållandsö. Och så går vi norrut. Här borta finns det laxodling. Stora burar ligger här. Vi såg förut idag att de boxerade ut i en stor bur och la här. Nu är den på plats. Och det som vi passerar på väg ut här, det är ju norra delen på den här farleden som går ut mitt på Kållandsö. Leden kallas den nya leden brukar jag säga också. Men det här är ju alltså Galteryggen då. Har ni sett vad pollen det är i vattnet? Pollenperioden har verkligen kommit och det är fullt utan här.
Här passerar vi förbi Galteruggen. Underbart. Spegelblank på Vänern idag. Då går vi förbi det som kallas för Lurebösshamn. Så vi bakom och in här är det motljus, men här har vi Lurebösshamn och här inne hittar man 2 stycken kryssarklubbsbojar. Och passerar vi det som kallas för Stången på Långudden. Det är den som står på berget här uppe. Här är det jättefint att gå inomskärs. Den här viken här framme, här har jag faktiskt legat förut mot berget. Men den är utmärkt som ankringsvik på sjökortet. Och ön heter Tvärvärpan. Nu ska vi gå igenom det lilla gattet här framme. Jag har aldrig gått här förut så att det blir lite spännande. Det är lite smalt. Men vilken underbart fin dag vi fick. Fantastiskt, och det är jätteskönt det där. Alla andra borde vara avundsjuka. Här är ju så vackert som man tror ju inte det är sant. Från Värmlandsnäs som kommer norrifrån här så går det ner söderut. Värmlandsnäs tar slut vid Ekenäs. Sen kommer det ett helt pärlband med öar rätt ut här. Och hela vägen ända ner till anslutet till Lurö då. Och otroligt fin skärgård. Och speciellt en sån här dag då när det är solsken, bleke fullständigt. Ja, man bara puttrar igenom skärgården här. Och det märkliga är att jag ser inte en enda båt. Inte ens en liten fiskebåt som är ute någonstans. Och inte ens någon eka som är ute och fiskar lite grann och så här. Jättekonstigt. Jag är helt ensam ute i skärgården. Jag äger hela skärgården själv. Det är ju fantastiskt i och för sig. Ja, vi tuffar vidare norrut här. Vi kommer ut till något som heter Aspholmen. Här ute på styrbord sida så har vi nu Aspholmen. En jätteliten hamn. Jag har varit inne någon gång förut för många år sedan, men jag vet att djupet är lite tveksamt. Jag är inte säker på att jag går in med den här båten. Blev det ändå lite ändrade planer. Tanken för början var ju Ekenäs, men jag känner att det är så härligt väder och det är spegelblankt. Så nu går vi ut på öppet vatten väster om Värmlandsnäs. Här. Och så ska jag gå upp istället och ta och lägga mig på ett ankare. Och då tänkte jag så här att då kan vi ju ta Ekenäs en annan dag om det regnar. Klockan är nu snart 5 och vi börjar närma oss våran natthamn. Det är en liten vik som kallas för Flåvik. Och den ligger på västsidan på Värmlandsnäs.
det blev inget ankare. Det fanns ju 2 kryssarkursbojar här. Så då nypte jag den första direkt. Vilken kväll i Vassviken här. Undrar om man kan dra upp en liten nabborre kanske ikväll med fiskespöt. Men först så ska vi se till och fixa någon mat. Klockan är över 5 och jag har inte ätit sen frukost vid 10. Så att lite snacks bara på dagen, men inte något mer. Så nu ska vi laga mat. Jag skulle faktiskt vilja köpa någon typ av elektronisk ugnstermometer och kunna lägga in i ugnen så man har lite bättre koll på temperaturen där. Det får vi kolla upp och det finns att få tag i. Lite potatisgratäng och så ett par grillskivor uppstekta, lite körsbärstomater och en iskall öl till det. Jag känner mig nöjd. Jag skulle vilja erkänna en sak för er. Jag är inte bra på att fiska. Jag får nästan aldrig någon fisk. Men jag har kompisar som säger att om man fortsätter att tränar och vet vart man ska åka, då får man fisk. Så jag fortsätter att träna, får vi se. Nu ska vi ta jollen ut och så tar jag med spöet och så ska vi se om vi kan dra. Helst en abborre vill jag ha. Som seglare tycker man är gött att få den här motorn. Kanske jag kan sitta här och bara dra några kast runt det här grundet, för det är förmodligen här någonstans. Åt alla håll och kanter kastar jag, får vi se. Om ni nu har något tips till mig så där, eller något tricks hur jag ska bära emot för att få de där fiskarna, säger ni till bara. Jag skriver en kommentar i kommentarerna, vore jättebra. Jag ska läsa alla, jag lovar, och jag ska svara på dem alla också. Jag tycker liksom sån här jättefin sommarkväll, börjar närma sig solnedgången. Det borde vara perfekt om man bor abborre då och var lite hungrig och sugen på något om det kommer en fiskare. Men jag vet inte. Jag säger vad jag gör, jag försöker kasta och hitta grynnor lite sådär, och sen försöker jag också att rycka lite i spöt sådär lugnt och fint samtidigt som jag vevar in. Så att det inte går för monotont draget, utan att det liksom accelererar och bromsar lite så. Sen det här trixet med att man ska vara tyst och sitta still i båten och sånt, det vet jag inte om jag tror på. Bryr sig abborren om det verkligen? Ni som kan. Ja, det kan inte varit djupt här. Jag fastnade första gången. Och det här är ju en gudagåva att få vara med en sån här kväll. Sitta ute i jollen och fånga lite abborre. Ja, det sista vet jag inte riktigt. Men. Sen brukar det ju inte ta så jättemånga kast innan man börjar tänka sig att nej, jag har nog fel drag på. Det här draget är för mörkt eller det är för ljust eller
Det kanske inte är så bra att köra med spinnar nu. Man kanske skulle ha någon annan typ av drag. Man försöker hitta förklaringen till varför man inte får någon fisk. För någon förklaring finns det ju. Men jag tror att den enklaste förklaringen det är nog att det finns ingen fisk just där jag fiskar. Det kan ju inte vara mig det är fel på. Jag gör ju mitt bästa hela tiden. Så. Nej. Ute vid drag. Andra förklaringen man kan höra det är att du ska vänta och du ska fiska lite djupare. Nu är det kallt vatten eller nu är det varmt vatten och då går de inte så djupt eller nu går de grundare eller sånt där. Och om det stämmer då innebär ju det att jag alltid fiskar på fel djup. Kan det vara möjligt det? Att jag alltid lyckas träffa fel djup. Kan det vara bra med sån här jigg tro? Med en sån här stjärt som guppar lite. Vi provar den får vi se. Det är som i... Det är som i fotbollen ungefär. Är du avbytare då får du bara några korta inhopp i slutet på matchen och några chanser. Och då gäller det att ta den chansen. Samma gäller för det här draget nu. Ta chansen. Visa vad du går för. Ha! Nu kommer ni säga att jag ljuger. Men naturligtvis, precis när jag drar en abborre till så tar batterierna slut på min kamera. Det här det låter skumt. Jag hör på mig själv att det låter konstigt. Alltså nu har han varit inne och fått av någon kompis eller fått köpt fisk eller någonting sånt där. Nej, jag drog faktiskt en abborre. Och den var inte så liten heller. Titta här ska ni se. Alltså rädd att den sprattlar till. Men den är inte liten är den inte. Nu ska du göra en filé upp när vi kommer hem. Så nu blir det av hemåt. Och så en av mina livs största abborrfångster måste jag säga. Jäklar vad kul. Nu åker vi till båten. Så där. Det blev 2 stycken fina abborrfiléer utav detta. Problemet var väl med först och främst att jag inte hade en riktigt bra filékniv i båten. Det behöver man ju ha när man byxar abborre. Problem nummer 2, jag är ingen expert. Får man lite fisk och nästan aldrig någon fisk så är man heller inte bra på filé. För det är ju träning det med. Men jag lyckades få till det till slut även om det blev lite blodigt. Nu har jag också städat upp i sittbrunnen här och sköljt av och så. För det var fiskrens överallt. Men imorgon så blir det abborrfiléer, stekt abborrfilé. Jättegott! Då får jag väl tacka för att du har kikat på det här avsnittet. Jag tror att det är dags att krypa ner i kojen, kanske ta en kvällsmacka och sen kolla lite tennis och sen sova. Vi kör ett nytt avsnitt nästa vecka. Hoppas du kommer tillbaka, kika mer. Ha det så bra. Hej då!